Lund igen och det är 2-0 mot Jonas Gustafsson och han får in den. Axelsson och där 1-0 Färjestad. Dick Axelsson har skottläge här och där sitter 2-1. Istället Martin Johansson som skjuter 3-2 till Färjestad. Eriksson inne framför mål. Sebastian Eriksson och han sätter 4-2. Färjestad lägger undan och det pucken glider i mål. Axelsson och det är 1-1 kvitterat. Axelsson och då är det kvitterat. Det är alternativet och så är det Lindqvist som gör 2-1. Virtanen och då är det 3-1. Så är det Sebastian Eriksson istället som gör 4-1. Vi hittar också öppningen för Grunden och då är det kvitterat. Anton Grunden gör 1-1 i Färjestad. Andra hållet så här är det Axelsson. Axelsson, Dick Axelsson och så är det Virtanen och då är det 2-1 Färjestad. Och den där returen går i mål. Nilsson mot Rautio. Marcus Nilsson till 4-1. Spelar för Stinning och det är öppen gata. Tänk på pucken och ny går upp snabbare. Vilket läge och sen kommer skottet i mål och Jens Westin. Och då har Färjestad vunnit. Helt öppet för 1-0 Färjestad. För Wikstrand har den går i mål. Kommer öppningen, målet från Lindqvist. Dick Axelsson i den här 1-1 situationen. Axelsson! Här kommer läget för Nilsson och Persson och det är så tjusigt. Färjestad gör mål, det är Åslund som är sist på pucken. Skottet kommer, Mikael Wikstrand reducerar. Till slut orkade inte Justin Poggi stå emot. Där är Axelsson, där är Gustafsson, där är pucken i mål. Nygård på pucken och gör mål! Nygård får tillbaka pucken och då är det 3-0. Kommer trean här för Joakim Nygård. Tar sig in i mål. Virtanen skott. Och Persson. Och 1-0 för Färjestad. Och här är öppet mål och då har vi ledningsmålet för Färjestad. Skjuter på returen öppet mål. Och då är det farligt igen framför målvakten och det är faktiskt mål. Då är det farligt. Och det är ett jättefint mål. En bra passning till Dick Axelsson. Och 1-0 för Färjestad. Asplund till Axelsson. Och det är Erik Axelsson och det är mål! Kristin som får igenom det där och det är mål! Här kan Erik Axelsson avgöra i den tomma buren. Axelsson är Åslund! Touch in och där reducerat Per Åslund. Stoppet tar med sig pucken och får läge och är mål! Där är Åslund och där har vi 2-1 Färjestad! Där kommer friläge för Mikael Lindqvist och då leder Färjestad. Törnbjörn, Törnbjörn! Och 4-2 för Färjestad! Så här är friläge för Marcus Nilsson! Nilsson i mål! Som slutar med Nygård och Martin Johansson trycker dit en mål! Wennström och då kommer 2-0! Johansson och då kommer 3-0! Törngren och då är det 4-0! Och Kristoffer från Asplund och det är mål! Ja, titta Joakim Nygård! För Färjestad så får den här möjligheten och det är Martin Johansson! Till slut Melat försöker rensa. Melat med rensningen så går det i mål! Och Lindqvist och 1-0 för Färjestad. Sten och där är Törngren och då är det 2-läge. Han passar och Lindqvist gör sitt andra mål i matchen. Ställ till Wikstrand. Och det är mål! Läge för Mikael Lindqvist. Och Lindqvist gör mål igen. Axelsson som passar elegant till Asplund. Och då är det nog en fin passning och över och vi har reducerat. Det är Chatter som skjuter först. Ryning 1-0! Åslund mot Niklas Bogström. Och det är Jesse Virtanen och det är styrning framför. Vilket gör att Per Åslund kan pricka det tomma målet. Och Johan Ryno som prickar in. Oj, oj, oj! Herregud, han var knäppet till! Här kommer Wikstrand. Och Virtanens skott, styrning i mål! Kommer läget med Dick Axelsson. Axelsson skjuter i mål! Eriksson skjuter! Pucken är i mål. Ryno passar och Lindqvist gör 2-3. Jag lägger nu för Oskar Sten. Och då kommer 3-3. Till Asplund som passar till Axelsson. Till slut Marcus Nilsson rekryterar. Pucken
Jesse Virtanen i mål! Och så Lindqvist. Rino igen. Oj, det var ett rätt skott. 2-4. Retur Lindqvist. Och då kommer 1-0 för Färjestad. Rino. Och Rino är mål! Axelssons passning! Axelssons passning! Är ju så bra! Och puff! Ja, men vad är det som här under? Nu ser han Johansson en gång, två gånger, tre gånger! Alexander Johansson, 3-3. Som till Axelsson! Oj! Det är 1-0 för Färjestad! Det är bredare mål! Det är den och här får Matti Johansson möjlighet! Kolpar är räddad! Målet är tomt! Och Matti Johansson! Vilken återkomst! Och där är det 4-1! Här är det Rino! Lindqvist med skottet strax utanför. Rino på tennis i mål! Asplund hittar Micke Lindqvist för mål! Johan Rino i mål! Rino med två mål så här långt över till Lindqvist som också nu är tvåmålsskytt. Färjestads powerplay i mål! Mikael Wikstrand som vinner den duellen. Öppnar upp och det är mål i öppet mål och det är Mikael Wikstrand. Och varför inte en tvåmålsskytt till? Axelsson lägger pucken över och det är retur ut från Reidemål och det är redan tidigt. Pucken är i mål, det är Rino som gör 2-0. Insidan står på i mål, Linus Persson. Så tillbaka till Nilsson, klappspel. Joakim Nygård. Klappspel igen. Samtidigt som vi följer det här när det är mål. Rasmus Asplund. Nilsson och det är vackert. 1-0 för Färjestad. Ensam. Kommer delat. Och då är det 2-0. Som tar in pucken. Han går direkt på avslut och han gör mål! 3-0, Dick Axelsson! Nygård. Ja, Nygård trär in den där! Rino. Ja, det är fint. Och Alexander Johansson trycker in 5-0. Martin Johansson! Han hittar också Nygård. Och då kommer 1-0. Jo, är det inte när Nygård snor åt sig den där och då kommer 2-0! Oj, vilket pass! Och titta den där öppningen för Asplund, Rasmus Asplund! Och då är det 3-0! Så det är Fogström. Oj, då är det 4-0. Här är frågan om matchen rinner iväg för Frölunda. Rino! Rino! I mål! Det finns Nygård. Öppet mål där och där sitter reduceringspucken. Axelsson tar sig in där framför Backström. Och då kommer 1-0 för Färjestad. Sätter Lund. Och sätter Lund. Gör 2-0. Och här kommer 3-0! Retur Nygård och pucken dansar in i mål. 4-1 för Färjestad. Johansson igen, tillbaka till Åslund. Och det är mål! Det är 5-3. Vet att pucken låg där, Dick Axelsson. Axelsson gör 6-4. Och Axelsson gör 7-4. Nygård och en jättefin passning och returen rakt ut. Och där sitter 1-0, Sebastian Eriksson. Det var blåst. Lennström gjorde mål igår och gör mål även här idag. Nygård tar med sig pucken och sätter lätt i läge här för Linus Persson. Kör mål! Strax sidan, Martin Johansson skott i mål. Backen flippar skott, Lennström i mål. Den sitter i 3-1 Färjestad. Nilsson är här borta, friläge för Åslund. Som gör 4-1 för Färjestad. Per Åslund. Sända straffläggning. Lennström, Theodor Lennström, vilken upphoppning. Lennström för avgörande. Pucken blir mål. Theodor Lennström avgör den här matchen i Skandinavien efter 18 sekunder av förlängningen. Han gör sitt andra mål i matchen. Och vilken mål! Stin som kommer till nytt skott i mål. Färjestad gör 1-0. Och Färjestad utökar istället till 2-0. Och Färjestad vinner. Linus Persson som spelar öppet mål för Törngren. Och det är så vackert från Färjestad. In där för Nygård som sätter 2-2. Fint Peter på engelska. Kolla här då, kan det bli snabbare flippmand. Och den sitter ju i mål bara efter några sekunder för Färjestad. Nygård kommer. Linus Persson skjuter själv. Han skjuter 4-4. Och titta på den där möjligheten. Och då är det också 1-0. Rino istället för Nilsson. Här kommer Nygård. Joakim Nygård och då är det kvitterat. Massa formationen. Det är Ellis i den som avlossar. Och då gör han mål på sitt gamla lag. Och här blir det ju jättemöjlighet. Rydahl har Rino spelbar. Rydahl, men titta vad vackert han gör det där! Rammer hos Åslund, men inte hos Åslund. Och det där är vackert. Rammer Åslund, tar sig in på egen hand. Stressar gör det där Åslund och då blir det också utdelning. Vickan vänder vid Stin, hittar den där passningen. Och då är det Rydahl som är målskytt igen. Joakim Nygård, Nilsson för Nygård. Och då är det 6-2. Där är målskytt.
slänger in på bladet och här är Libor Horacek läge. Och då är han ju så kylig. Han lite grann i mitten. Martin Johansson riper dit 1-0 för Färjestad. Det är klart igen. Utmanar. Skickar in pucken och i mål. Det gör den ner. Axel som vinner tillbaka. Axelsson, 1+1 har han redan ikväll. Nu ställs han mot Felix Sandström. Och visst är det Dick Axelsson som blir matchhjälte för Färjestad. HV71 som trodde att de avgjorde i förlängningsspelet. Målet gick godkänt. Här hamnar bonuspoängen i Värmland, i Karlstad, hos Dick Axelsson. Och de...